Sändningarna från STCC-serien sponsras av Ericsson, Telia Mobile och Audi. Ja, välkomna till Skåne, Kågeröd, Ring Knutstorp och det 100:e raceprogrammet. Ja, vilket sätt skulle kunna vara bättre att fira denna högtidsdag än att vara tillsammans med Sveriges och Norges absolut snabbaste, tuffaste och enligt Hubberberg även snyggaste reseförare som alla kämpar om ett av de mest prestigefyllda svenska mästerskapstecknen som går att tävla om, nämligen det Super Touring. Mina damer och herrar, det är dags för den tredje och fjärde omgången av 16 i The Swedish Touring Car Championship. Nu är vi på väg till slut av rakan och här har vi Ronny Pettersson-kurvan. Det är en lång kurva på tvåans växel där det gäller att försöka få draget ut ur böjen. Där själva utgången är exit som vi kallar det på engelska. Då. Så kör man tvåan, trean, fyran och femman upp till ungefär 170 km i timmen upp på krönet. Här släpper bilen lätt för överstyrt, kanske en av de svåraste kurvorna på banan. Nerför full gas i vänsterböjen. In i en tvåans växel vänster som kallas för piper. Upp för krönet. Här släpper bilen. Hoppar bilen upp. Då släpper det. Går på varvstoppet. Ner till en av de absolut tväraste böjar som jag någonsin har kört på. Det är hårnålen på Knutstorp. Ettan. Tvåan. Trean. Lätt drag. In i Gunnar Nilsson. Böjen och här har man också överstyrt för att sluta brant neråt. Över krönet där släpper bilen, växlar och bromsar i nedförsbacke. Också lång, lång böj som sliter hårt på vänster framdäck. Och in i Didenböjen som är också en av de viktigaste kurvorna på hela banan. För här åker vi ut på start- och målrakan, så det gäller att bära med sig hastigheten ut på hela rakan här. Knutstorp, långsamma kurvor, spörregn på kvalet. Ja, det var ju passa oss som handsken faktiskt. Vi hade ju stor fördel igår av väderleken. Vi hade till och med tur med väderleken som sådan här för att det var väldigt gynnsamt för oss när vi kvalade av. Och med våra fyrstyvna bilar så var det klart en fördel. Hubberberg, trea i fjol. Haft lite taskig start, två drivaxlar gav på elråsen. Hur är förutsättningarna inför dagens träning? Idag så tycker jag nog att det känns lite bättre. Vi har ju inte hunnit träna någonting på regn då, som märktes lite under kvalet. Så det var ju lite dåliga resultat under regnet. Men jag har alltid gillat regn, så jag har ju tyckt att det är lite man eller mus sådär. Nu vet jag inte om det ordspråket funkar så bra då. Men vi hade lite otur också med himlen. Men till idag, torrsetup-mässigt, så tror jag nog att vi har ett ganska ordentligt trumfkort. Janne Flash Nilsson kamperade ihop med Kenny Breck under många år i Formel 3. Han vann i Monaco och blev trea totalt i Renault Spire Euro Cup 96. Han blev svensk mästare i Super Touring 96 och 97. Han kör Rickard Rudells fjolårsbil, dricker helst vatten, lyssnar helst på U2 och blev den andra föraren att köra den 2070 meter långa banan här i Knutstorp under en minut. 99 vann han ett av racen här. Vad är den svåraste sektionen på banan? Den har ju många svåra sektioner och det är en sväng som är väldigt viktig i slutet på rakan för att få fart upp över kullen. Så det är en högfartssväng då som är lite hårig då. Och sen har du det här partiet på baksidan på hyllan här uppe som är väldigt tekniskt då. Så att det är både snabba partier och långsamma partier. Man tycker ända här från Piper, den skarpa vänsterkurvan, upp för backen, hårnålen och så bort till Gunnar Nilsson. Där måste man ju tappa hur mycket som helst. Det är svårt att hålla farten nu. Ja, det är det. Men där har ju vi fördel då för att vi har ju bra tryck ur hårnålen alltså med fyrsiffran. Det är helt underbart att spätta på där. Alltså Fredrik Ekblom i pole position. Här kommer resten av förarna på griden. Ja, jag förstår att Ekblom tycker att det är skönt. Han har ju pole position i sin fyrstivna Aru tillsammans med Kristoffersson, hans teamkompis. Andra startled. Rosenblad. Och bredvid honom har vi den snabbaste Honda Nyström. Tredje leder Lindblom.
och rustar lite överraskande efter sin teamkompis. Fem bilar snabbare än Mattias Ekströms banrekord från förra året när Thomas Engström i Chrysler passerar förbi. Tobias Johansson, mycket bra. En Audi från 95. Och så har vi Janne Flash då och Ekström lite för långt bak var vi vana vid. Men vi ska veta att det var ömsom regn, ömsom sol när kvalet kördes. Och därför kanske den här lite underliga ordningen finns med här. Det var alltså väldigt ojämnt. Jon Clausen, Krokström för långt bak. Niklas Karlsson, Alfa Romeo just också där bak. Och Peggen Andersson och Hubbe längst bak. Beror på att man kvalat med för låga bilar. Och så är det dags. Grön flagga visar. Och så har vi till höger bil på position för Ekeborg. Sitter här bredvid honom. Torke Stoppersson, Nyström och Rosenblad bakom. Så vi har Audi, Nissan och Honda i de två första startbilarna. Så det är 8500 varv på tornen där. Och Kristoffersson gör en superstart. Han sliter iväg med Fredrik spinner på däcken. Och Kristoffersson närmast sträcket tar starten för Fredrik. Och han är snabbast på väg ner. 8 meter rycker de fyrstyrande bilarna för oss när man går in i Pettersson-kurvan. En kurva står på andra svexen. Höger, ungefär 70 grader. Här kommer de. Kristoffersson, Nyström och sen så Rosenblad efter där. Och även Krokström, Jon Clausen sist. Vi åker med Janne Flash Nilsson, startade nia uppe på sjunde plats nu och jagar Tommy Rustad ner för den långa, långa svackan upp mot krönet. Svårt, 170 km i timmen. När Fredrik Ekblom passerar sin teamchef och Tommy Kristoffersson upp mot hårnålen med Fredrik Ekblom i ledning. Ja, snyggt kört här av Flash. Vi ser vilket underbart spår han tar på gamla start- och målrakan. Ja, och ner då mot Gunnar Nilsson är vi på väg. Men Janne Flash fortfarande ivrigt uppvaktande. Tommy Rustad, Nissan Primera. Det är alltså Nissan mot Volvo här bak nu på sjätte plats. När vi ser John Gentry som designade de här bilarna till Rickard Rudell en gång i tiden. Var Rickards chefsingenjör många år. Engström Chrysler på elfte plats blir passerad utav Peggen. Andersson som kör upp sig våldsamt nu från det sista startspelet. Ja, det här är som... Vi ska komma ihåg att det här är lite av Peggens hemmabana. Han kan köra bra resultat här. Ja, och så Nyström som jagar Kristoffersson och Niklas Karlsson sätter in en attack på Krokström. Och vi åker bakåt med Nyström. Och där passerar han Kristoffersson i Ronny Pettersson-kurvan. Och så kommer Kalle Rosenblad högt upp över kurvan och så sida vid sida snäcker förbi Kristoffersson. Trångt. Och Kalle Rosenblad är förbi. Kalle Rosenblad är uppe på tredje plats. Kristoffersson 4. Janne Flash Nilsson 5. Han har tagit 4 bilar redan sett in attacken nere i Pipersvängen. Klarar inte för att avvakta lite grann. Upp på krönet igen där bilarna lyfter. Ja, det är ju så att han stängt dörren där. Egentligen är det inget idealspår, men Kristoffersson vet ju att han har flash bakom sig, så finns det ingenting att ge bort. Nej, vi åker bakåt med Thomas Nyström igen. Otroligt kul med en ny supertalang. Och det är lite svårt här för Kalle Rosenblad att hänga med. Nyström drar ifrån, men Rosenblad verkar bromsa aningen senare. Jakten går vidare. Flash, Kristoffersson, två värmlänningar. Det är en av dem har gemensamt. Den fyrhjulsdriven Audi A4 Quattro mot en Volvo S. 40 när vi går upp på ett nytt varv igen. En viktiga, viktiga sväng. Så stopp and go på Kalle Rosenblad är det. Hur ska han se den där lilla skylten? Ja, den är svår att se när de kommer ut därifrån. Mycket svår. De måste ha personal i depån som hjälper till. Peggen Andersson, Janne Lindblom och så hade vi även Thomas Engström där. Och John Gentry som har skrivit. Trycker ordentligt på här för att komma om Kristoffersson. Det här är riktigt close racing nu. Kan han stressa Kristoffersson? Ja, det kan han. Ja, då. Och han gör det också. Och här har han en chans till omkörning om man kan lägga in näsan på högersidan. Mycket snyggt. Och så går Honda med Hubberberg förbi Peggen Andersson. De två som har ett race sinsemellan då startade sist och har jobbats upp genom halva startfältet. Frågan är om de inte stressar varandra för mycket här nu. Bakåt från Nyström igen. Rosenblad som inte riktigt får kontakt. Man kommer alltid närmare när man går ner här mot Didensvängen. Då bromsar Kalle något senare tror jag. Ja. Imponerande med Nyström. Ja, mycket. Men det är 28-åriga Fredrik Ekblom som leder mästerskapet. Nyström kör på 1.01.88, Flash 1.01.30, Fredrik 1.01.24 och Kristoffersson på, hör och häpna, 1.01.11 just nu. Alla förarna snabbare än fjolårets banrekord. Här kommer de. Ja, det är en otrolig utveckling detta. Det är inte så lätt att hitta några tiondelar varje år. John Gentry som alltså har skruvat road racing mot cyklar i 500 och även skruvat åt flera Formel 1-team, bland annat Brabham var han väl längst upp. Ja, en mycket erfaren raceingenjör, otroligt, och han har varit med som sagt i så många år. Mattias Ekström på 10:e plats var involverad i den otroliga kraschen igår. Han vattenplanade och kraschade in Anders Hammer bakifrån i 147 km i timmen. Teamet lagade bilen på 1 timme och 14 minuter. Mattias däremot är fortfarande väldigt stel i kroppen. När Hubberberg går av och Peggen Andersson passerar förbi upp på 7:e plats nu. Och det är
Ja, lite optimistiskt utav Hubbe där. Och å andra sidan så var ju Andersson på insidan. Pratar mycket om däcken här och Honda-bilarna kör ju på Dunlop. Men det gör ju som sagt på Nyström också som ligger tvåa i mästerskapet. Så går Kalle Rosenblad in på honom för att ta sin stop and go för tjuvstart. Han har alltså passerat skylten två gånger och han kör fram nu för att ta sitt straff. Kalle Rosenblad från Lund som kör en bra Aiello Speed från i fjol som vann BTCC. Mannen med flaggan vill inte släppa ut honom här, ser du det? Någonting har hänt. Ja, något har hänt här. Vi är tillbaka hos Fredrik Ekblom som leder mästerskapet. Eller leder tävling just nu, leder mästerskapet gör han också. Ja. 6,2 sekunder han till god. Och lägger man av och basar då? Nej, det gör man inte. Det är en omöjlighet för att tappa den rytmen. Han måste ha precis samma tempo. Tempot är bara grundkriteriet för att kunna köra racerbil. Ser du vad huvudet trycks ner av G-krafterna? 4,5G, där åker huvudet ner i kurvan. Otroliga G-krafter. Tommy Rusta, femma. Flashen framför, fyra. Kristoffersson framför honom, trea. Och så Nyström som sagt var tvåa. Fantastiskt. Thomas Nyström är vår nya hjälte så här långt. Honda har aldrig legat bättre. Hubbe var trea här i fjol. Men nu ligger alltså Thomas Nyström på andra plats med sin Honda Accord. Ja, bra kör. Jag tror att teamet har hittat en perfekt inställning på bilen så att han kan utnyttja den så optimalt som möjligt här. Så genom den oerhört viktiga bilen kurvan då, där man samlar fart för hela den långa raksträckan. Och i Audi-teamet så sticker Rosenblad ut och 43 sekunder klockan var honom på. Någonting måste vara helt galet här just nu. Missförstånd, vad kan det vara? Men han går ut igen och så kommer Krokström bakifrån och passerar Krokström där upp genom Ronnie Pettersson kurvan igen på tvåans växel. Och så trean, fyran, femman, hela programmet bort det svåra, svåra krönet där jag faktiskt har lyckats snurra i 110. De här kör 175, menar. Ja, de går fort och det är bara en liten, liten passus här. Diden-kurvan, den kom till för många, många år sedan när Gustav Diden körde rakt ut en bäck som fanns mitt i. Och det är inte så dåligt att få en kurva uppkallad efter sig. Nej. När Hubberberg jagar i fatta Svensson, husvagn Svensson som kör för Jörbakajus team just nu, BMW 320 och så Janne Lindblom i Forden. Och det är väl, det är inte Thomas Ford utan det där är den Forden som Mattias körde med förut. En Renault standard kan man säga från 98. Ja, men det skiljer en hel del tekniskt på dem. Och vi har minskat avstånd i 4,9 sekunder och så kommer då Nyström och Kristoffersson, Janne Flash och så Tommy Rösta. Det är alltså Honda, Audi, Volvo och Nissan på plats 2, 3, 4 och 5 i det här racet just nu. Vilken omväxling det är. Ja, men Flash gör ett mycket fint race just nu. Mattias är nog kanske lite blek sen gårdagen. Ja, det måste sätta sig när man brakar av på det sättet. Det gör det, men det kommer gå över fort på en sån ung kille. Bakåt från Nyström, Kristoffersson, Janne Flash jagar och Tommy Rösta från Hakadal i Norge linar upp inför Hånålen. Flash försökte utsidan där i Hånålen. Mycket svårt att göra det. Och Kristoffersson har nu hela backspelarna fulla av Volvo just nu. Peggy Andersson på härlig racing här. Jagar ner i den bilen som alltså då Ekblom vann med 98. Kom tvåa med förra året. Ja. Jag tror faktiskt att Kristoffersson börjar köra i backspegeln nu för att han har tappat en hel del av sin tempo. Det syns. Alla har ju sagt att han kommer ligga och bromsa hela fältet och släppa iväg sin kronprins där, Fredrik Ekblom. Men så är det inte riktigt, men spänningen är total i Honda-teamet nu. De har aldrig legat så här bra till och nu gäller det att grejerna för Nyström håller. Ja. Det som ingenjören är till för, det måste hålla för Thomas Nyström här nu. Andra plats, det ser ut som han ligger först, för Fredrik har stuckit långt, långt, långt före. Peggy Andersson fortfarande på en sjätte plats, kommer rustat framför. Och så Janne Flash, och sätter Janne Flash in pressen då på Tommy Kristoffersson i Pipersväng. Han går förbi och rustat rakt in i baksidan på Kristoffersson då. Vilken smäll det var. Ja, det var en smäll. På andra sidan kommer jag ihåg det att han låg före lite Kristoffersson och stängde dörren. Och då kan man inte undvika, han var ändå uppe halvvägs där i rustad. Fredrik Ekblom, Audi 1. Thomas Nyström just nu 2. Och så sätter Ekström in attack på Peggen. Där gick inte. Vi passerar Gunnar Nilsson-kurvan och så ner för stupet igen. Där bilarna lättar och lättar i bak. Och så snurrar Peggen Andersson av. Det överstyr nog fruktansvärt. Ja, här ser man någonting. Jag tyckte det såg ut som om att Peggen bara fick bilen alldeles för lätt. För den lättar nämligen där nere. Och då är det lätt att spinna av. Och så kanske för mycket bakbroms. Eklund som kör, eller Peggen som kör upp från sista platsen då till en sjätte plats och så spinner han av då. Svårt i det där läget. Peggen har ju klagat på däcken förut, men det är i de första varven som man har svårt. Han säger att däcken byggs för framstyrna bilar och nu kan göra det. Nej, säger
säger med manus. När jakten går vidare bakåt från Nyström igen, och så har vi Janne Flash genom hårnålen. Försöker på innerspåret där, går inte. Och så Kristoffersson bakom honom, och så lägger han upp sig bakom Nyström. Och så går han ut, och så går han upp. Och så går han ner jämsides med Nyström genom Gunnar Nilssons kurvan. Sida vid sida genom hela kurvan, ut över slutet. Ja, det här är racing. Vilken racing, sida vid sida. Kristoffersson hänger på. Och ska han lyckas klara det här, Janne Flash? Han startade från 9:e plats och han klarar det. Han är uppe på andra plats. Och bilen är otroligt välbalanserad. Kristoffersson hänger på, men han klarar inte riktigt. Kristoffersson, en ny smäll utav Tommy Rustad. Den andra smällen där bakom. Han kör stenhårt. Jag vet inte om Rustad just missbedömer eller om han har dåligt inställd bil. För han är ofta på, tycker jag, trycker till här och där. Flash 2, Nyström 3, Kristoffersson 4, Rustad på 5:e plats i sin Nissan Primera. Och vi har många olika bilar i ordningen när Kalle bara går in igen. Och vi får höra från tävlingsledningen att han är diskad. Varför han diskar? Ja, då beror det på att han har ignorerat stoppen-gå-flaggen alltså. Men ignorera en sak och missa att se den, då man kan bara gå efter en sak. Måste vara fullständigt omöjligt. Totalt. Ja, så är det. Vi är tillbaka hos Fredrik Ekblom i alla fall, som har nu kanske lagt av lite grann, va? Släppt några hundratals varv på varmmätaren här. Han leder nog otroligt. Och klart, han har fått hjälp av Kristoffersson, men det är också en gudabenådad förare som har kört det mesta som går att göra. Ja, det gör han. Och han kör fort, han kör mjukt och han håller alltid tempo. Han överilar alls. Aldrig överilar han sig. Bilen rör sig lite grann i starten, 20-30 cm, sen låste jag hjulen igen och sen släppte jag honom med flit. För på så sätt inte ha gynnats av det. Och det så brukar det alltid vara i vanliga fall, men den här gången badade de igen med stoppen gå. Och noteringen till teamet kom troligtvis för sent. Så vi vet inte, vi tror att det har gått fel till. Så att jag fick inte vara med längre. Kalle Rosenblad som har gjort så fruktansvärt bra ifrån sig år, som spikar fast sitt namn i den yttersta racing-eliten vad gäller STCC. Och så går Mattias Ekström in i depån då, som också fått stop and go. Och kan detta vara för incidenten med peggen här, eller vad säger du, Emma? Det kan jag inte tänka mig, för i så fall kanske man... Nej, det är omöjligt. Han var aldrig på. Jag kan inte se han var på, utan snarare så släppte bakänden på peggens bil. Här har vi nog en domartabbe som jag ser det, om det var det som var orsaken. Krokström då upp på 6:e plats. Engström 7:a. Vi har alltså en bil till borta. Här kommer Magnus Krokström med Mattias Ekströms fjolårsvinnande silverfågel, kallar vi dem då, istället för de här knallgula kanariefåglarna. Vi ser Kristoffersson jagad utav Rustad som jagar i sin tur. Peggen Andersson och Hubby Berg igen då. De har haft ett race genom hela det här racet. Och Peggen går förbi och är uppe på 8:e plats. Han fick ut innerspåret i vänstern upp till uppförsbacken Hånålen. Men det är Fredrik Ekblom från Kumla i sin Audi A4 Quattro som går mot seger i detta, det tredje racet här på Ring Knutstorp. Väldigt överlägsen, ja, mycket överlägsen. Fantastisk körning. Mycket glad igen, men jag lovar att det finns en kille som kanske om möjligt är ännu gladare här bakom. Det är Janne Flash Nilsson som går i mål som tvåa efter att ha startat nya på grillen. Det här var bra gjort. Ja, men det visar hans kaliber som förare. Otroligt. Och ibland kanske sviktar lite grann i självförtroendet. Nu fick han visa hela Sverige att Härligt. Han är en riktig kille på att köra om. Ekblom vinner. Janne Flash 2, Nyström 3, Kristoffersson 4, Rösta 5. Mycket roligt. Ja, Janne, gratulerar. Kanonrace blev det. Ja, tack så. Du har varit laddad ända sedan förra helgen där jag träffade dig i Värmland och sa att du skulle göra ett bra lopp här. Och så blev det. Ja, men det blev inte riktigt som jag sa. Jag sa slut vinna. Men tvåa från 9:e plats startar du? Det är väl kanske en bonus. Va? Jag tror jag hade räknat med kanske en 5:e plats i bästa fall. Berätta om de sista omkörningarna. Ja, den enda omkörning som jag kommer ihåg, det är Nyströms omkörning. För den är ritad på ett papper. Berätta. Ja, det går till så att jag lägger bilen tajt runt hårnålen och så lägger jag ungefär en billängd ifrån bilen framför. Och sen när de går in i den vänsterböjen där så försöker de planera för högerböjen, då släpper de lite gasen. Och då håller jag bara full gas och så driver jag ut ända till höger, och då innan de fattar att jag har jämtidigt med dem så är det för sent. 12 härliga poäng. Underbart. Grattis. Tack så. Tack så. Ja. Det är alltså det första racet som har gått av stapeln här på Ring Knutstorp och som har vunnits av Fredrik Ekblom. Janne Flash Nilsson var tvåa och så har vi Thomas Nyström på 3:e plats i Honda. Fantastiskt. Nu är det så att det loppet som vi körde på Nazareth för en månad sedan skulle köra och som snöade bort, det har körts nu precis samma helg som vi är här i Knutstorp. Därför ska vi få en direktrapport från Johan Pettersson och Nazareth, några mil norr om Philadelphia, Pennsylvania.
Och här skiner solen, ingen snö som det var när det ställdes in för en månad sedan. Och Kenny Bräck har precis avslutat sitt bästa lopp hittills i kartkarriären. Han startar på en sjätte plats på griden, har nu kört upp sig till en femte plats i början. Kör förbi Gilde Ferran och det är mycket gulflagg i det här loppet. Thomas Johansson, vår expert. Hur är det att köra i ett lopp som är 80 varv på gulflagg? Jag har inte så stor erfarenhet av det, men jag kan tänka mig att det är mycket jobbigt för koncentrationen. Många omstarter på kalla däck. Montoya leder i alla fall från början och Ferran har fått upp farten efter 40 varv, tar sig förbi Kenny. Men det är 225 varv som ska avverkas och Kenny vet att det är de sista som räknas. Så det gäller att hålla i hatten och vänta på rätt tillfälle. Mycket skador, mycket avåkningar, mycket gulflagg. Här har vi Fontana som har brakat rakt in i sargen. Och det ser ganska otäckt ut. Kommer strax en repris på hur han brakar in. Vad är det som händer här, Thomas? Jag skulle tippa att han kommer utanför idealspår. Där har vi mycket damm och gummi och han tappar kontrollen och glider in i muren helt enkelt. Vi har alltså hoppat fram till varv 114 och det här innebär att de flesta går in i depån. Ford Tracy bland annat som är ute bland ledarna innan han gick in i depån. Montoya är också inne i depån. Och han får problem här. Någonting händer med Montoya som går in som ledare. Men kommer ut, titta här, han kommer ut som sjätte bil, femte bil. Kenny Bräck håller bra position och ligger som fyra ut. Men Montoya har problem. Vi får en repris på någonting, det som händer här. Titta, berätta vad det är som händer, Thomas. Ja, det ser ut som att han fastnar med luftslangen och rycker bort kontakten till den här pop-off-ventilen som styr turbotrycket. Som är viktigt för att få fart ut ur depån. Ja, precis. Hur funkar bilen sen på banan då för Montoya? Ja, det är svårt att säga, men jag skulle kunna tänka mig vid omstart och dylikt så har problem. Vi kommer tillbaks ytterligare in i loppet och Jordan snurrar, vilket gör att Paul Tracy hakas upp. Kenny Bräck lyckas ta sig förbi. Underbart att han smiter förbi den här kollisionen som gör att Tracy fastnar i molnet. Ni ser han i den vitgröna bilen som hakas fast där, men får upp bilen på rätt köl. Längre bak i kön så har Montoya kört in och pajat nospartiet och tittar hur Kenny glider förbi där. Det är sånt här som man ska ha med sig när det ska gå bra en sån här dag. Paul Tracy får gå in igen och titta till bilen. Men det är suveränt att Kenny lyckas hålla sig ur den här smällen som blir. Vi ser Bräck på en fjärde plats. Kenan har inte varit inne i depå lika många gånger som de andra har, så Bräck är på en faktisk tredje plats. Det är viktigt här, Thomas, att man har strategin. När man känner på sig att det här blir en gulflaggsdag, då gäller det att veta när man ska gå in. Precis. Lite tur och mycket, mycket instinkt och rutin som avgör. Kenny lyckas alltså varva också de bilarna som ligger bakom. Kämpar med Fittipaldi här som försöker ta sig förbi från sin femte position. Lyckas hålla honom stången. Och man ser att Kenny, han konserverar bilen. Han tar inte i för mycket utan han ligger där. En född taktiker som han är. Är det hans styrka, säger du, Thomas? Jag vill inte uttala om det. Jag känner Kenny. Jo, han är ju perfektionist. Så han vet precis vad han håller på med, det är jag övertygad om. Även om det ser lite oroväckande ut. Att jag tar in på han bakifrån här. Fittipaldi ligger och försöker ta sig förbi. Vi har åkt 150 varv av 225. Men Kenny lyckas ändå hålla spåret här. Och som sagt, det är fullt av olyckor denna dag. Som gör att det gäller att veta när man ska gå in i depån. Det gäller att veta när man ska forcera och när man ska ligga och hålla tillbaks. Bräck tar sig förbi en varvad bil, har lysande fart i sin bil. Vi ser Gugelmin och Fernandez tar sig förbi också. Och Jordan Junior återigen smakar på sargen och det blir gul flagg. Här ser vi hur det smäller otäckt, men som tur är så händer ingenting med föran. Kenny ligger nu på en tredje plats. Och Montoya får kämpa upp efter att ha varit inne i depån och bytt sitt nosparti. Titta upp i högra hörnet hur han kämpar om en sjätte plats med Andretti. Vilken kraft den killen har i motorn. Ja, det verkar inte vara några problem med den pop-off-ventilen. De har fått dit slabben igen, ja. Om man säger så. Där tar han sig förbi till en sjätte plats förbi Andretti och jagar nu. Ska vi se, det är Fernandez som han har i siktet och Kenny ligger på en tredje plats. Han bevakar sin tredje plats och har Gugelmin bakom sig. Men Montoya har tagit sig förbi Fernandez och har nu bara Gugelmin innan Kenny står på tur. Fantastiskt vilken fart Montoya har. Vilken racerförare det här är. Ja, det är många som tippar honom i en Williams i Formel 1 nästa år. Vi får se. Kenny Bräck som sagt
har sin fjärde plats och har Gudjelmin som en buffert innan Montoya. Men det är skönt, det är kul att se Kenny så här högt uppe. Han hör ju hemma där. Han har satt sig respekt hos förarna, hos journalisterna och hos den amerikanska publiken. Och nu även förstår vi här hemma i Sverige hur stor han är. Nu ser vi hur Gudjelmin försöker i sin vitröda bil ta sig an Kenny som hakas upp av Blandell, stoppar upp honom lite. Och då ser Gudjelmin luckan, tar sig in innerspår. Och vad gör Kenny? Vad kan han göra här? Inte mycket. Stänger han dörren så är det stor risk att det smäller. Han blev låst i varvningen. Så Gudjelmin får ett bättre spår. Fernandes hakar på baksuget som Gudjelmin tar med sig. Och är också förbi Kenny. Kenny som nu hamnar på en femte plats. Men lyckas hålla Montoya bakom sig. Han tappar momentet helt enkelt. Och då tar det ett tag innan han får upp farten igen. Precis. Det är inte det att han tappar intresse eller tappar kraft, utan det är själva momentet i bilen. Det ser vi hur Fernandes hänger på då, momentet uppe. Och lyckas stänga innan Montoya tar sig tillfälle. Och Marino är av. Marino rakt in i väggen som han legat bra till. Han har legat i toppen länge. Men nu har han haft en pyspunka av allt som gör att, och där kommer ett däck flygande. Han klarar sig oskadd, men det blir gul flagg. Ser ut som han också kommer utanför spåret när han blir omkörd. Och så sticker det rakt i vallen, eller muren. Och det här sker då det bara är, vi har 15 varv kvar. Så att Marino har inte turen med sig, man har varit inne i depån. Och titta här nu, hur Kenny Bräck tar sig förbi Fernandes. Det är massa bilar framför som inte är... De har varvat den. Han åker på gräsmattan. Han tar sig förbi fräckt. På innen, på gräsmattan. Är förbi Fernandes. Där kör han förbi en varvad gul bil. Och sen har han bara Gudjelmin och Fernandes framför sig. Och är då på en tredje plats. Titta här hur han har ett litet avstånd fram till tvåan Gudjelmin. Men vilken omkörning när det bara är tre varv kvar. Ja, det här står mellan de Ferran och Gudjelmin. Han börjar få lukta Penskes hundrade seger. Och det minskar till två varv kvar nu. Vi hör, vi ser Penske uppe till höger. Vi ser Kenny Bräck som kämpar mot Montoya. Penske som då har bytt allt för den här säsongen. De har ny motor, nytt chassi, nya förare. Och det verkar som det kan ge utdelning. Det blir Ferrans om han vinner nu, hans fjärde seger. Vilket han gör som ni ser. Så kommer Gudjelmin och Kenny Bräck hamnar på pallplats. Han kommer på tredje plats. Underbart. Och kul för Penske. Han är nog gladare än han ser ut. Ja, det är nog en skön känsla från honom. Tre år utan seger. Kenny är nu på sjunde plats. Går från trettonde plats. Och vi går tillbaks till Knutstorp och Torén för nästa race där. Ja, jättegrattis säger vi till Värmlandspojken Kenny Bräck som tog sig upp på prispallen nu i ett av världens tuffaste mästerskap, Championship Auto Racing Team. Grattis ska vi också säga att Roger Penske och hans team som nu äntligen fick sin 100:e seger. Totalställningen då i STCC efter tre körda race är den att Fredrik Ekblom Audi leder 46 poäng för delad andra plats här med Tommy Rustad och Tommy Kristoffersson båda på 24 poäng och Mattias Ekström som åkte ner lite grann 23 poäng, men det är fruktansvärt tätt. Nu är det dags för race nummer 4. Och i pole position har vi återigen Fredrik Ekblom och Kristoffersson vid sidan om utav honom. Vi har bytt kameror på taket så ni kan känna igen Kristoffersson som har takkameran den här gången. Janne Flash på tredje plats följer utav Kalle Rosenblad, Nissan på fjärde. Tommy Rustad följer bakom Janne Flash och så Peggen Andersson, kul med BMW bredvid honom. Är det statligt? Kanske lite bleksensmällen igår har vi Ekström. Berg, Hubbe, femteled Engström, Nyström. Led 6 har vi Johansson, Krogström. Sjunde stadie Lindblom och Valle. Ja, så Husvagn Svensson, jag tycker så härligt namn, det är inte det Sverige ett nötskal. Husvagn Svensson, och så Jon Clausen i BMW, ny för året som laddar och lär. Niklas Karlsson allra sist, lite problem i kvalet med för låg bil. Två gula Audi längst fram igen, och i pole position till höger i bild. Till höger i bild för Ekblom och Kristoffer med kameran, så bakom Kalle Rosenblad till vänster och Janne Flash på tredje. Och det
är de två första startfelen och så rusar motorerna igen. Det är rött ljus och det här är svårt med starten. Nu gick starten. Och där är starten och Peggy gör en kanonstart. Den kommer skjuta en kanon här närmast sträcket. Upp förbi Rosenblad direkt. Viktig start han gör. Ja, 100% i start hade han. Ekström sjua passerar efter Hubbe direkt i starten. Kom inte riktigt iväg och så kör ihop sig in och så bromsar någon på sig. Det är väldigt, väldigt tätt. Peggen Andersson kommer rustad. Och de är ihop och Peggen trycker förbi rustad lite grann i bakvagnen. Något men kom ihåg, det är helt trångt i första kurvan. 1, 2, 3, 4, 5 är Peggen direkt då. Men det är Fredrik Ekman. Ja, Fredrik sticker. Han bara sticker. Och jag tror faktiskt Kristoffersson håller nog tillbaka där lite grann. Han håller igen lite för igen. Ja, det syns. Fan i första gången. För så här tätt brukar det inte vara. Nu är det decimeter mellan bilarna. Ja, och Rustad är riktigt frustrerad. För han har också ett högre tempo. In i H0. Och både Janne och Rustad vill köra mycket fortare än vad Kristoffersson kör. De Janne letar luckor fram och tillbaka. Ska vi se om man kan göra om samma sak som han berättar. Ja, det gör han. Jämsides med Kristoffersson. Full gas har skolexempel på hur man ska ta sig av. Och Rustad hänger med också, han har lärt sig här. Han kanske såg vårt program redan då. För Rustad är med också och det innebär alltså att Fredrik Ekblom leder för Janne Flash Nilsson. Och det är Rosenblad där, det är jag som säger fel. Och här kommer de då. Fredrik Ekblom, nu ska vi reda ut där. Hur ligger det till? Janne Flash Nilsson 2, Rustad 3, Peggen Andersson 4 och Kristoffersson 5. Och så hade Rosenblad längst upp när man sträcker. In i Ronny Pettersson kurvan igen och så kommer han skjuter ur kanon Rosenblad och trycker av Kristoffersson. Oj. Fick han hjärnblödning där också. Ja, fullständigt. Det gick lite för fort. Ja. Ja, så kan det vara. Det är en otrolig press på man använder ett uttryck som de använder för 20 år sedan i Formel 1. Brain fade. Ja, titta, här kommer igen uppe till höger så har vi till stopp från den gula bilen. Och så det är ingen diskussion om det. Fullständigt låsta hjul. Ja, det är sådär. Men det som vi pratade om tidigare, Emma, det är en otrolig press på de här förarna. Det här kostar miljoner. Ja. Och man måste leverera. Man måste leverera resultat, annars har man inte den här cirkusen att göra. Man kan inte komma hem sjua och tro att sponsorerna är glada. Det funkar inte. Det är det som gör det här racet så oerhört intensivt. Ekström då med en bil som sagt inte är kanske riktigt hundra efter att de gjorde ett underverk mekanikerna. Kristoffersson har tagits tillbaka upp på banan framför Jon Clausen när Thomas Engström och Clausen går i depå. Och även Kristoffersson. Ja, det är klart. Det släpar ett hjul här för Kristoffersson. Ja, det har hänt någonting när han åkte ut där. Ja. Vilken smäll det var. Ja, det var rejält smäll. Tillbaks med Ekström då och Hubberberg. Och det är Ekström 7a. Hubberberg, Ekström går förbi. Ja, det tyckte jag Berg faktiskt öppnade dörren alldeles för mycket. Ja. Så kan det vara. Hubberberg som alltså kör då en bil som körs av Takini tidigare. Just det. Och som har vunnit mästerskap. Här står Kristofferssons bil som har körts av Chris Nissen som nu är framgångsrik och vann tror jag alldeles nyligen här i England. Ja, det här är ju värstingbilar. Ja, vad hände? Vi körde ihop lite grann så gick en, jag tror gick en kurbult av framvagnen så gick inte att köra dem tyvärr. Ekblom kör på 1.00.95, Flash på 1.01.09 och Rustad 1.00.97. 200 delar skiljer bara Rustad från Ekblom. Och klart, Tommy Rustad har bråttom. Han höll på att vinna förra året men gjorde det inte. Han blev bortkollad i smällen på Mantorp. Det här är ju alltså snabba racetider som de levererar nu. Mycket högt tempo. Fredrik Ekblom leder före Flash, Rustad och Peggen som är där uppe. Återigen på fjärde plats. Mycket duktig. Peggen han hänger med, han ska inte göra det egentligen va? Nej, han ska väl inte hänga med, men kom ihåg en sak att finns det någon som har åkt så många varv på denna banan som Peggen, undrar jag. Inte i det här gänget i alla fall. Nej, han kan den här banan, han har ju som yrke och utbildar sig för det också. Så har vi en Volvo som går in i depån. Och det är Ekström, är det det? Nej, det är Flash. Flash Janne går in. Flash som går in i depån. Och det är... Oj, han har en stop and go. Stop and go på Flash och vi väntar på att få något. Nästa motorn dog där. Tjuvstart. Janne Flärsning ska få stoppen gå för tjuvstart. Och så Mattias också. De har någonting emot Volvo-bilarna här tror jag. Ja, nu är väl så att de där domarna ibland, ska vi aldrig glömma, de blir lite exalterade. Så träffar de bara rätt på en och två punkter tyvärr. Ja, Mattias då från andra plats från fjärde plats får stoppen gå. Tufft. Ekblom, Rustad, Peggen, Huppe, Krokström femma och Tobias Johansson sexa. Elektronikingenjör som har ett litet team och ligger nu uppe på sjätte plats. Han var ju mekaniker och kom till Stockholm rallycrossen förr i tiden. Mycket duktigt. Och så Krokström. Vilken kille. Svensk mästare, nordisk mästare i backe rallycross. Här är han. Ja, han jagar Hubberberg. Brett register i sin körning. Han skulle också bara vara här och lära sig år, men han har lärt sig snabbt. Ja, mycket. Han är med och tuggar där uppe. Väldigt duktigt. Niklas Karlsson också då på väg. Går väldigt fort. Han har kört upp sig från 18:e plats till 9:e plats just nu. Och så är det Peggen som närmar sig Jon Clausen bak. Och så åker han av.
Niklas Karlsson åker av. Ja, här är lite skador i framvagnen. Något har hänt här för han. Väldigt synd med den otroligt snygga bilen Alfa Romeo som Thomas Schie körde förra året. Fast han har varit lite blek här i alla fall. Tyvärr. Det är en bra bil. Men vad händer med Hubbe Berg? Lucka, Hubbe, Krokström, Tobias. Som jag kan se det med Hubbe, han har ingen inställning i bilen. Han kan köra som förare mycket fortare, men bilen funkar inte. Och Peggen Andersson nu förtvivlat jagar en Jon Clausen för att inte tappa rösten. Och där går han om ingången till Pipersvängen. Ja, och så hötter han en även. Det var något han inte tyckte om där. Mycket adrenalin som pumpar när vi tittar på Fredrik Ekbons ingenjör som nu ansvarar för datorer och för att den här bilen ska hålla en linje mål. Och tvåa har vi nu här passerande Tommy Rustad i Nissan Primera. Vi åker med Fredrik Ekbom. Peggen sätter faktiskt mycket press på Rustad nu. Det här ska bli mycket spännande att se. Fredrik leder med 4,3 sekunder. Varvet går på 1.01.52. Ja, tappat av lite grann. Tappat en sekund cirka. 1.00.87 körde Fredrik på som snabbast. Här kommer han. 175 km i timmen. Vilka resebilar. Med Ekström som jagar Rosenblad. Söker förtvivlat komma förbi ingången till Åkesson. Och så rustar två av Peggen. Peggen Andersson, BMW, som jagar Nissan. Och det släpper lite i bak där för Det gör det. Det lättar också, ska man veta. Det är uppe på krönet på baksidan, som vi säger. Är Peggen lite snabbare än Tom i det här läget? För? Det tror jag. Han tar in mer och mer. Men han var inte så nära så han kunde få in nosen in på gamla start- och målrakan, som detta kallas för. Båda de här förarna är oerhört tekniska, väldigt duktiga på teknik och inställningar och har meckat mycket själva. Det är väl det som är gemensamt för dem när Nystrup går in i depå och har något uppenbart problem i sin bil. Troligtvis är växellådan trasig, eller troligtvis den är trasig. Och fighten om andra platsen pågår fortfarande mellan Peggen Andersson från Okomme, Falkenberg, och Tommy Rustad från Norge. Det handlar om andra platsen. Fredrik hade antagit den första och är ganska överlägsen där och kommer att klara av det här ända in i mål om inte någonting tekniskt går sönder. Här har vi Rustad och Peggen. Kan Rustad täcka Peggen nu om Peggen är snabbare? Man kan göra det på denna banan ganska lätt och det finns inte så mycket platser över. Man måste lura en anbete att få en understyrning eller någonting sånt. Ja, för ska man köra om så måste man köra om i fel spår, för den föran framför kör ju rätt spår. Sant. Imponerande med Krokström femma, Tobbe Johansson sexa i det här läget. Hubbe är fyra. Ja. Bra Hubbe, han behöver varje poäng han kan få. Fredrik helt överlägsen här. Fredrik Ekblom vinner den fjärde raka segern i The Swedish Touring Car Championships år 2000. Här kommer Tommy Rustad på andra plats och Peggen Andersson på tredje. En bra, fin, hedrande tredje plats. Audi, Nissan och BMW, de tre första platserna. Mycket, mycket bra. Ja, roligt för Hubbe Berg, äntligen. Och en fin femteplats för Krokström. Vad hände när du åkte av? Nej, jag har inte åkt av. Det är Kristoffersson, torpeden, som vanligt. Vad som händer då? Ja, han borde inte farlig sens. Det konstaterade vi förra året. Nej, jag ska bromsa förbi på rakarna ner och allting är frid och fröjd. Men han trycker ut med sig halva bilen ute i gräset och... Då finns det inte mycket bromssträcka kvar, så resultatet var att både han och jag åkte av, så då får han skylla sig själv. Men problemet är att jag förlorar så mycket. Nej, det blev... Det finns inte ord. Han ska inte vara på banan. Jag trycker ju ut mig i grus. Kanske du får mig rakt bak, du är rakt ut i sandpålaren. Fredrik Ekblom dammar hem sin fjärde raka seger i The Swedish Touring Car Championship år 2000. Tommy Rustad blir tvåa den här gången, det är han väldigt glad för. Och även Peggen Andersson på tredje plats. Peggen som kör i Synsam Cup och därmed vann den segern. Kenny Brack var trea i Nazareth, USA. Vilken racehelg. Vi är tillbaka igen om en vecka och då närmare bestämt med den sjätte deltävlingen i Championship Auto Racing Team. Denna gång från Milwaukee. Tills dess, ha det så bra. Hej då. Hej då, tack. Sändningarna från STCC-serien sponsras av Ericsson, Telia Mobile,
och Audi.